Hej Sanne, jag heter Marcus Örn och sitter här med 80-talsikonerna, tjejidolerna, Noise. Skandalomsusad band. Vad är det bästa, häftigaste, coolaste turnéminnet? Dels finns det den här storyn om att det påstods att vi stannade i turnébussen för att skjuta en ko. Men den vill jag kanske inte gå in på. Men sköt ni en ko? Ja, alltså jag tycker att det är en grymt bra story. Det är rätt kul om myten lever vidare. Fast jag kan väl egentligen inte bekräfta att det är så. Vad är den absoluta höjdpunkten på Noise sommarturné? Nej, det är ju varje gig i en höjdpunkt. Vi kan ju garantera totalt... Vad inställsam du? Nej, vadå inställsam? Jag säger bara som det är. Vi är Sveriges bästa rockband. Ingen kommer bli deprimerad och vilja ta livet av sig efter att ha varit på ett Noise gig. De kommer få åka. De kommer få åka. Tunnelbanan, alla dagar som den vanliga vardagen. En kväll i tunnelbanan. Då vill jag tacka grabbarna, eller ja, gubbarna. Grabbarna i Noise. Har ni någon sommarhälsning, Rickard Evenlind, till någon? Noise Army som åker Sverige runt för att stötta oss och röja. Tack! Noise alltså uppgraderade, som man kan säga, med lite nya medlemmar. De kunde berätta en del sköna rockstories i alla fall, det är något som är säkert. Okej, tack! I natt är hela stället!